Nej men välkommen tillbaka på just dig. Vi fortsätter och skapa våra underbara sektioner. Och den här gången så vill jag ta och visa hur vi kan kopiera en sektion som vi redan har gjort och ändra lite grann på den. Och sen efter det så vill jag lägga in en Post också. Ett sätt vi kan använda för att visa upp senaste nyheterna på en sida. Det är ju tämligen vanligt att man vill lite längre ner på sidan kanske ha en eh, som visar upp de senaste sakerna som har hänt i den världen som man befinner sig. Vi hoppar in i eh, våran sida och ser att vi har kommit så pass långt att vi har vårat videoblock här. Jag vill använda mig av det här textblocket en gång till under videon så Edit with Elementor trycker vi på i vanlig ordning. Sådär, eh, jag tar nu och hoppar ner på sidan, scrollar neråt och och ser att den där sektionen vill jag kopiera. Så jag markerar. Jag kan klicka på den där om jag vill. För att markera alltihopa. Högerklick. Duplicate. Det där funkar inte bra alls. Och Det var nästa meningen. Ctrl Z fungerar nämligen precis på det sättet som man hade hoppats på. Ctrl Z funkar på precis det sättet som vi har gjort. Jag högerklickar den där och säger Copy på den sektionen. Jag går under här. Högerklickar. Förlåt, jag skapar mig en ny sektion. Och på den här sektionen högerklickar jag och säger Paste. På det sättet så har jag då kopierat sektionen här med all text, all information, alla inställningar. Allt, allt så att säga. Och pastat in det på det här sättet. Där pastar dock på en extra grej så den här saken vill jag ju få bort så på den så kan jag bara högerklicka och säga delete på den där sektionen. Jag har då kopierat den här sektionen och eh, i den här sektionen så vill jag inte ha någon button så jag kan högerklicka där nere och säga delete på den där button. Jag har en spacer här uppe och eh, nu ser jag att eh, Spacen här kunde ha varit lite mindre. Något sånt där. Och spacen här ser jag kan vara lite större. Ungefär så där. Jag har kopierat och lagt in en sektion. Ja, om jag vill så kan jag copy, högerklicka på den där. Copy den där sektionen och eh, pasta in den här under. Men jag tar istället, och det går så snabbt att göra det ändå, så jag drar in en Spacer och lägger där. Bara för att kunna få lite utrymme ner till nästa grej. Och eh, nästa grej ska vara ett Postgrid. Det ska vara en del där jag kan se de senaste nyheterna. Jag trycker på plusknappen. Jag vill ha en sektion med Postgrid. Och för att leta efter alla sådana här så trycker jag i vanlig ordning på de här nio knapparna. Och om vi söker på exempelvis grid så får vi upp massvis med olika grid. Om jag vill ha in någonting med poster så söker jag kanske på post och får då upp en mängd olika saker. Om jag vill ha till exempel en postkarusell så funkar det. Men hänglåset antyder att jag inte kan använda den såvida jag inte har provversionen. Jag kan däremot få in ett postgrid på det där sättet. Postgrid finns nämligen i den här, eh, vad heter den, EA. Det var väl Essential Addons som hade en sån där grej. Så antingen så kan jag då ta in och betala pengar för att köpa mig i för att kunna använda mig av Elementors egna. Eller som i det här fallet när vi gör det gratis så drar jag in en Postgrid ifrån en eh, Elementor. Essential Animal Elementor Elementor Addons. Så här ser vi posterna som vi gjorde tidigare idag. Sorterad på datum så torsdagsposten vilket är den senaste jag gjorde kommer upp. Och så vidare och så vidare. Så på det sättet så kan jag helt sonika dra in ett block med poster. Hur vill jag då att dessa poster ska presenteras? Vi ser att det finns massvis med inställningar för mitt Postgrid. Jag kan välja varifrån ska den plocka saker. Ska den plocka ifrån Pages saker? Eller ska den plocka ifrån postarna? Ska jag manuellt välja något? Jag kan visa PostGrid bara för en viss author. Kanske kan det här vara lämpligt om man har en sida som är gjord av en viss author. Då kanske jag vill visa upp andra saker som den här authorn har gjort. Jag kan välja att visa upp specifika kategorier, specifika taggar och så vidare och så vidare. Jag kan ändra layouten för den här. Vad vill jag ha för olika? Eh, det finns olika templates man kan använda sig av. Eh, om vi tar templaten och så tar vi och ändrar till istället och visar upp två. Jag kan ändra allt möjligt här. Vill jag ha en bild med. Låt oss säga att vi, vi lade ju aldrig in någon excerpt image eller någon featured image. Förlåt mig på den här. Men om jag vill ha den så kan jag visa det. Jag kan visa upp en ladda in fler saker om jag vill. Om jag vill så kan jag visa upp titeln eller inte. Om jag vill så kan jag visa upp excerpten eller inte. Jag kan välja helt enkelt vad det är för någonting jag vill ha in här. Vill jag ha avataren på personen som har skrivit eller inte. Namnet på personen. Datumet på personen eller datumet när posten skrevs och så vidare. Så jag kan ändra massvis med saker på den här. Precis som man har blivit van vid. Så här har vi ett postgrid som kan visa upp de senaste nyheterna. Hade det inte varit trevligt att berätta att det är just de senaste nyheterna. Jag vill i den här ha en ny sektion så jag trycker på plustecknet och får mig en ny sektion. Den där sektionen ska vara en... Nej förlåt det var inte alls jag tänkte på. Jag vill ha mig en ny sektion som ska ligga här ovanpå. så jag tar och trycker på plustecknet. Och drar den sektionen under dit. Eh, där ska jag ha min Spacer-resten. Jag vill ha med min Spacer. Jag gillar som bekant Spacers. Spacers är bra. Jag vill ha en ny sektion där det ska finnas en heading. Där det ska stå senaste nyheterna. Ska det stå den där då? Vi kan väl skriva in det. Senaste nyheterna. Jag vill att den där texten ska vara blå och den ska vara centrerad. Så jag går in under textkollar och säger min mörkblåa text. Jag vill nu flytta den så att den ligger ovanpå nyheterna så jag markerar den och släpper den ovanpå. Så kommer senaste nyheterna in precis där jag hade tänkt mig. Vidare så jag är jag nu färdig med den här sektionen och jag har en spacer under. Jag kan då sätta hur stor min spacer ska vara i vanlig ordning. Men på det sättet så känner jag mig ganska nöjd ändå med hur sektionen om senaste nyheterna kom in. Om jag vill så kan jag ju som vi såg välja precis vad som helst. som ska visas upp i den här senaste nyheterna grejen om jag bara vill välja ut poster eller bara pages och så vidare. Vill jag ändra texten som finns här. Nu står det Read more. Det låter lite engelskt om jag vill så kan jag då naturligtvis ändra den texten så att det inte står Read more utan någonting som kanske kan vara lättare att hänga med på. Så i vanlig ordning så allting kan ändras och det har man ju blivit lite van vid. Men eh, nu har vi i alla fall en eh, ny sektion som visar upp de senaste nyheterna och det var precis det som jag hade hoppats på att vi skulle komma fram till. Så eh, lite mer sektioner ska vi allt ha men inte just nu. Vi tar dem en liten stund. Hej på sves.